Weile hat er gut. Idag är dagen kommet som vi har väntat på, och vi lyfter våra glas på hurdan det ska gå. Vi har skulket jobb och skola, och vi har varit på pola, och nu stillar vi i Oslo alle mann. Heja Brann! Heja Brann! Thank you.
vägen!